got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up, no ceiling when we in the zone. 'Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. Feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes above it, moving so phenomenally. Room unlocked the way we rock it, so don't stop. And under the lights where everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, yeah, you already know. So just imagine, hey, hey. Nothing I can see but you when you dance. Feeling good, good creeping up on you. So just shouldn't do, but you dance. Hey, ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. Hey, but you dance. I can't stop the feeling. Oh, but you dance. I got this feeling in my body. Got this feeling in my body. Jesper med Can't Stop the Feeling. Fredrik. Ja, alltså Jesper, min vän. Jag sitter här och letar efter den svarta lådan. För du i kombination med den här låten är en rejäl krasch, så alltså, måste jag erkänna. Det är som att se Babsan tolka Tove Lo. Alltså, du har en jättefin röst. Men när du väljer en av de absolut coolaste låtarna, då blir ju dina begränsningar som artist, ja, de blir ju väldigt tydliga. En swagkrock. Ja, en liten swagkrock. Jesper, men du är ändå ganska smart. Vill man bli folkkär ska man ju välja en folkkär låt. Ja. Dessutom min favoritlåt. Ja. Det här är alltså en global hit. Ja. Problemet är att med det här framträdandet såg du mer ut som en riktigt övertänd toastmaster som bara vill liksom liva upp festen. Jag gillar dig mer, Mickey. Ja, Jesper, saken är att du har ju sjungit bra hela resan liksom. Och vi vet, du är en studiosångare liksom. Du, tekniken sitter, du sjunger ju skitbra, om man får säga det. Men tack. Saken är att när du plockar en låt av någon som Justin Timberlake eller Michael Jackson, de är ju nästan bättre dansare än vad de är sångare, om man säger så. Och du vet, du kanske plockade fel låt. Du gjorde det. Kanske. Han plockade helt fel låt. Ja. Kanske. Så det satt inte ihop på det sättet. Men det är svårt att inte jämföra dig med dem när du plockade en sån artist. Och det är där du gjorde fel, tycker jag. Förstår du? Ja. Mm.